Uppgift 13. En linje genom punkten 2, 0 bildar tillsammans med x-axeln och linjen 2, x minus y plus 8 är lika med 0. En triangel med arean 54 arenheter. Med arean 54 arenheter, förlåt. Bestäm linjens ekvation då triangeln ligger ovanför x-axeln. Jag har förberett lite, men jag måste ha min penna först. Så. Här är jag förberett. Här är punkten 2, 0. Och här är det grafen som ni har, som de säger att vi ska ha. Så 2x minus 8 är lika med 2x subtraherar med y är lika med negativ 8. Det är exakt samma där. Arean på en triangel, som ni vet, kanske jag kan skriva här. Så att jag behöver inte gå ifrån. Arean på en triangel är basen, multiplicerar med höjden, dividerar med 2. Arean är 54, som ni vet kanske redan. Kan man gå ångra till. Så. 54. Ja, ni förstår. 54 är lika med. Vad händer? 54 är lika med. Basen är, om man räknar här, basen 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det ska vara 6. Och höjden, det vet inte vi. Det är den som vi ska räkna. 2. Varför det? Därför det vi vet inte, vi kan inte bara lägga linjen direkt där eller någonstans där eller så. Vi måste leta efter höjden. Och hur hög eller höjden är det hela tiden mellan i den här då. Eller någonstans här. Mm. Då har vi 54, 108. Eller 3 säger vi. Så har vi 54. Är lika med 3h. 3h. Och dividerar vi med 3. Bear with me. Så har vi h är lika med. Vad blir det? 21 och sen 24. 18. Höjden är 18. Så den är jättelång. Var ligger den? Det vet inte jag. Det ska vara 18. Okej, jag går och husar ett lite. H är 18. Höjden ska vara 18. Det ska vara rakt mot x-axeln. Så det betyder att det måste vara någonstans där. Så jag prickar den. Den. Så har jag 18 då, som är x. Så om jag ska använda x som är 18 här. Har vi h. Är lika med 18. Det är vår x också. Ska titta en gång till. Min x där. Nej, det är y. Förlåt, det är y. Det är inte x. Y är det. Okej. Så vår y. Så ska vi leta efter x då. När man har letat efter x så har man två punkter. Så kan man leta efter ekvationen. Okej. Så har vi 2. X minus y är därmed 8 är lika med 0. Då har vi 2x subtraherar med 18 är därmed 8 är lika med 0. Så har vi 2x subtraherar med 10 är lika med 0. Så har vi 2x är därmed båda del med 10. Så har vi 10 dividerar vi båda del med 2. Så har vi x är lika med 5. Nu
om jag går tillbaka igen där då, då har jag två punkter. Den här punkten är, den här punkten är 5 och 18. Och 18. Man har två punkter som man kan hitta. Den här är den andra punkten som ni ser där. Det är 2 och 0. Okej? Okay? Titta. Så har vi y är lika med kx plus m. Då har vi k först. Vi räknar k först. Förändring i y. Så har vi andra punkten är. Vad är andra punkten? 5 och 18 som vi har sagt. Så har vi förändring i y är 18 minus 0. Och sen 5 minus 2. Så har vi k är lika med 18 dividerat med 3. Så är det 6. Och sen har vi, vi ska leta efter m nu. Vi kan använda den här punkten. Det är lättare att hantera. Så 0 är lika med 6 multiplicerat med 2 och därmed m. Då har vi 12. Och sen subtraherar vi 12 båda led. Negativ 12 plus 0. Så då är det 0 då. Så m är lika med negativ 12. Så vår funktion, den här linjen nu, den här linjen, om jag kan kanske, har den där triangeln då som ni ser. Den där linjen har funktion y är lika med kx, k är 6, x subtraherar med 12.